Ja, nu har jag fått min kostym. Jag har fått löstuttar. Det är liksom premiärkväll och jag går fan inte med på det här. Jag gör inte det. Det är inte okej. Okay. Frasse, vi har... Vad? Vi har haft den här diskussionen. Ja, men du nu bara slänger på mig ett par lösbröst också. Vad fan ska jag med dem till? Men man ser ju inte att du är en sotarflicka om du inte har ett par lösbröst. Men jag ska fan inte vara en sotarflicka. Fast vi har ju pratat om det här från första början. Jag vet, precis det du ska jag ha. Vet. Men Bugatti, nu fan, det är premiär ikväll alltså. Och så, du har inte gett mig någon löstuttar tidigare. Varför ska jag ha det nu? Nej, men alltså jag trodde att det kunde vara så här upp till publiken och se liksom, när jag klättrar på väggen så är det så här, fan, det där är ta mig fan en snubbe, alltså det ser man ju, så som han klättrar. Men då om jag tuttar, då blir så här, det blir skevt alltså. Men alltså du har, jag fattar inte vad problemet är, du är helt svart, man ser inte att du är en sotaflicka om du inte har ett par lösbröst. Och vi har pratat om det här. Jag vet, men... Vad är problemet? Vi har haft den här diskussionen. Ja. Vi har haft den förut. Vi hade den i förra produktionen också. Mm. Ja, och det var väl inte så jävla farligt att spela en kvinnlig budbärare? Men det var fan inte okej. Alltså, jag har fått kommentarer. Vad då för kommentarer? Och på min blogg liksom, fan... jävla bög som spelar brud. Men vad skit i vad de tycker. Nej, det tycker jag inte göra. Det är för fan mina fans. Ja, men det viktigaste är väl vad fan du... Nu har vi ett samtal alltså, här. Varför ska jag hålla den här jävla kameran? Därför här? Att det ska också med. Konflikter är bra att ha på bloggen. Det säljer. Ja, okej. Okay. Och jag kommer få medhålla. Så de kommer tycka, fan den där jävla ja, men då plätten. Alltså, då har du fått säga vad du tycker. Och så kan alla dina fans se att du var emot detta. Men ändå ska du spela det. Jag vill inte. Fattar du inte det? Det räcker nu alltså. Det är premiär ikväll. Ja, för alltså, jag vet håll att det är premiär. Håll den där okej okay, då som ser mig. Kolla! Alla ser att det ser helt jävla onaturligt ut. Va? Vilken snubbe har tuttar? Fy fan vad äckligt alltså. Men alltså, vadå? Det vill inte... Åh, Frasse. Mm. Det här har med Strindberg att göra, okej? Okay? Ja, han skriver musik som mig. Och vi musiker fattar ju att man gör inte sådär alltså. Ja, man har inte tuttar på en snubbe. Ja, men alltså, på ett sätt kan man... Ja, okej, okay. Strindberg skriver musik. Det, så kan man tolka hans... Så som han skriver, absolut. Men du måste förstå att det läskigaste en Strindberg-karaktär kan utsättas för är kvinnor i olika skepnader, demoner. Är det läskigaste? Ja, men det är därför Py och men Sanna är... Men vad var en kvinna som ska klättra på en vägg? Ja, det är skitläskigt. Men för fan inga muskler att göra det? Det är ingen som kommer köpa skiten, vadå, det är väl visst kvinnor som klättrar? Det är det väl fan inte. Klättrarna måste man ju ha muskler som en man, som mig. Ja, Frasse, jag känner bara så. Den här ska du inte ha heller. Av med den där. Kepsen! Nej, den ska fan ha. Av med den! Av med den! Frasse! Vad gör om jag inte är med då, va? Vad gör du då? Jag ska gå och snacka med Pri. Hur fan ska hon kunna gå ut med mig någon gång om hon har sett mig tuttar? Va? Men jag tror att Pri är bisexuell, så att hon kan... Att hon är vad? Att hon tänder på båda könen, så jag tror inte det är något problem. Men det är inte till och med inte saken. Så här är det. Jag är regissör för den här produktionen. Du är skådespelare. Du skulle egentligen inte vara här. Jag har fixat in dig. Jag sätter på din lösbröst och det är bara att acceptera. Det är så här det funkar i teatervärlden. Nej. Det är många stora manliga skådespelare som har fått lösbröst och haft lösbröst på Dramaten. Nej, jag tror jo, det är det. Visst. Nej, det var skitsnack. Ja, men, okay. Det är skitsnack. Nej. Johan Nej. Rabeus. Vad? Han har lösbröst i flera föreställningar. Ja, han kanske är bög då. Han kanske är bög, tycker om men det. Han kanske klär sig så hemma. Det är väl inget farligt om man är det? Om man är bög? Ja, det är väl inget farligt. Nu får du lägga av. Stäng av nu. Stäng av min Frasse, jävla blå. Frasse, för i helvete. Nej. Jävla idiot, jag ska aldrig jobba med amatörer igen. Fan!